Då ska vi se vad det här betyder då. Integralen från 0 till 30 av g av t dt är lika med 3500. Så det betyder då att vi har g av t, det är ju då med vilken hastighet vattnet pumpas in. Och integralen, det blir ju arean under kurvan, alltså hur mycket vatten man totalt har pumpat in då under en viss tid. Och det här är då mellan 0 och 30. Så efter 30 minuter, vi kan skriva så här, svar efter 30 minuter har man pumpat in 3500 liter vatten inne i tanken. I tanken. Sådär. Så när det har gått 30 minuter så finns det alltså 3500 liter vatten i den här tanken.